Så hej igen, naturkunskap 1. Då ska vi prata om fortsätta prata om sjukdomar och immunförsvaret. Så vi har sagt det nu tidigare att det som orsakar sjukdomar, det är smittsamma sjukdomar i alla fall. Det är olika mikroorganismer som vill skada våra kroppar. Och vissa var ju då alltså inte smittsamma eller farliga. Vissa mikroorganismer är egentligen en del av vår hälsa, och alltså positivt för vår hälsa. Medan vissa då är parasiter som vill skada oss. Och de här mikroorganismerna som orsakar sjukdomar kallas för patogener, P-A-T-O-G-E-N-I-R, patogener. Och för att skydda oss från det så har vi alltså ett immunförsvar. Och vi kommer gå igenom det lite mycket djupare när vi kommer in till naturkunskap 2. För det kommer ni alla välja, eller hur? För att ni är grymma individer. Men vi ska åtminstone prata lite översiktligt om det. Först finns det två olika grenar. Det som vi kallar för den ospecifika grenen och den specifika grenen. Den ospecifika grenen, den kallas så för att den är ospecifik i vilka patogener skyddar oss mot. Alltså den skyddar oss mot alla typer av patogen. Så den ospecifika skyddar mot alla. Och den agerar även mycket snabbt. Den är den som finns liksom ute i vävnaderna. Alltså där sjukdomarna först uppstår, det är någonstans där på kroppens yta så att säga. Ute i vävnaderna, kanske vid ett sår på huden eller någonting liknande där bakterier eller liknande kan komma in och orsaka, börja liksom skada vår vävnad. Så det här ute, de här, det ospecifika immunförsvaret finns. Och det består dels av de här, det jag pratade om, barriärer som huden. Alltså huden, det som här vill åt, det är det som finns inuti oss. Mellan våra celler finns det en gegga som har kolhydrater och fetter och aminosyror och vitaminer, allt möjligt. Som cellerna transporterar mellan in och ut i sig själv och till din omringande miljö. Så de vill komma åt det här materialet för att leva på. Huden skyddar oss då genom att då det ger en barriär mellan vår insida och utsida. Men vi har även ett annat farligt ställe i vår tarmkanal. På maten kan det finnas bakterier som kommer in. Men då har vi i tarmkanalen har vi då magsäcken med ett surt pH. Och den dödar de allra flesta bakterier som kommer in den vägen. I ögonen och i våra könsorgan finns det slemhinnor som hela tiden kommer nytt slem som fångar mycket av de här bakterierna och grejerna och liksom skjuter ut dem ur våra kroppar. Men om de väl kommer igenom de här barriärerna så börjar de alltså komma in i våra vävnader och orsaka skador. Och då finns det några olika saker som kan skydda oss. Vi har celler, specifika vita blodkroppar. Några kallas för makrofager. Makro är för stor och fag är för äta. Så de är storätare. De äter upp bakterier som har tagit sig in i kroppen. Och kan äta ungefär 100 stycken innan de sprängs. Eller typ dör och sprängs. Och när det gäller virus tar de över våra celler. Och då finns det några som kallas för natural killer cells. Andra vita blodkroppar. Som får våra virusinfekterade celler att begå självmord. Och gör de det så är de inte, finns det liksom inte, slutar de tillverka mer viruspartiklar. Och det skyddar oss alltså från att vi ska bli mer och mer skadade. Så att de här natural killer cells, de går och tittar på alla celler i kroppen. Och när de hittar en cell som inte beter sig normalt så säger de åt den att begå självmord. Man kan se det som i Los Angeles så finns det de här Bloods and Crips. Och de har ju olika gang signs. Så de måste kunna visa upp sig ett rätt gang sign till sina polare för att inte bli mördad. Visar man fel gang sign, då är man ju det andra gänget och måste man bli mördad. Ja. Och natural killer cells, de åker alltså runt och kollar på våra celler och ser att de visar upp rätt gang sign för att höra hemma i vår kropp. På utsidan av cellerna finns det proteiner som visar att de är kroppsegna. Och visar de normalt så mördas de inte, men visar de felaktiga som när de är
virusinfekterade så får de orden att ta liv av sig själva. Det sker även med våra celler som kan bli cancerframkallande, alltså tumörbildande celler, och kan också dödas av natural killer cells. Så det kan redan ha hänt i era kroppar att ni har blivit skyddade eller avvärjt en möjlig cancer med hjälp av natural killer cells. Dessutom, när den här striden pågår så uppstår det inflammationer. De här makrofagerna och liknande skickar signaler när de börjar boxas med bakterier att här händer en massa grejer. Och de här kemiska signalerna orsakar inflammationen. Det betyder att våra blodkärl i området liksom blir läckiga. Så att cellerna separeras från varandra som bygger upp blodkärlen. Och då läcker ut vätska i området och det blir varmt och det blir svullet för att vätska läcker dit. Och då kommer fler vita blodkroppar och så vidare. Och då ökar vår förmåga att bekämpa sjukdomen. Så vi har alltså barriärer, olika celler och reaktioner som en del av den här ospecifika immunförsvaret. De är samma oberoende av vilket patogen där som kommer. Och de här är duktiga. De spöar de allra flesta infektionerna som uppstår. Men ibland så lyckas de inte. Och bakterien eller vilket patogen det är föröka sig snabbare än vad de här klarar av att bekämpa, och då måste vi få ett effektivare försvar komma igång. Och då är det specifika immunförsvaret. Och det specifika immunförsvaret, det behöver först aktiveras, och det tar en lite längre tid. Och den aktiveras på det här. Det aktiveringen innebär att det här specifika immunförsvaret skapar en antikropp. Eller antikroppar. En antikropp, det är en molekyl, ett protein egentligen, som våra immunceller skapar. Och de här antikropparna, de är jätteduktiga på att döda virusinfekterade celler eller bakterier. Och en antikropp, den fungerar bara, en viss antikropp fungerar bara mot ett visst patogen. Så varje patogen har ju unika proteiner på sin cellyta. Och de här unika proteinerna på utsidan av våra patogen som man använder för att skapa rätt antikropp. Så att patogenet bär på proteiner, och de här är specifika för det här patogenet, och de kan användas som vi kallar som antigen. Alltså de kan inducera en specifik antikroppsproduktion. Så när infektionen uppstår och bakterien förstörs, många bakterieceller förstörs, så finns de här proteinerna runt i vår kropp. Och det finns det speciella celler som plockar upp dem och tar in dem till liksom in från vävnaderna in till ett område, ett speciellt kärlsystem som kallas för lymfkärlsystemet. Och där inne finns det specifika vita blodkroppar som producerar antikroppar. Och där letar man efter en cell som kan producera en antikropp som är specifik för just det här antigenet. Och när den matchningen väl uppstår, då börjar antikroppsproduktionen att komma igång. Så man kan säga att de sitter immunceller här och väntar på att det ska komma en cell som presenterar rätt antigen, och då börjar den producera antikropparna. Och när den här antikroppsproduktionen kommer igång, det tar ett litet tag, då börjar vi kunna vinna över den här mycket starkare infektionen. För antikropparna, de kan till exempel på bakterier, kan de klumpa ihop dem så de inte kan röra sig, och då kan de inte infektera nya områden, och det blir jättelätt för våra makrofager att äta upp dem. De kan också få deras cellmembran att gå sönder så att de läcker och sprängs. Och de kan också göra det väldigt lätt för de kan fästa även vid virusinfekterade kroppsegna celler, så det blir lättare att hitta just dem och förstöra dem här. Och de kan neutralisera gifterna som bakterier utsöndrar. Så att allt det här hjälper oss, kroppen att bekämpa sjukdomen. Och när man blir utsatt för sjukdomen en gång, så sparas de celler som skapar just den här antikroppen och blir minnesceller. Så att nästa gång som man blir infekterad med patogen med samma antigen, så kan den här antikroppsproduktionen gå mycket snabbare. Och då blir man immun. Alltså, och immun innebär att man liksom man blir infekterad, men man startar antikroppsproduktionen så snabbt så att det aldrig innan det uppstår några symptom. Så infektion
som bekämpas så snabbt så inga symptom visas. Det är immuniserad. Då är man immuniserad. Så här har vi alltså en bild på hur antikropparna ser ut. Så det är proteiner som har en variabel del som passar då. Det här är, det ser ut som Y ungefär. Det här är proteiner alltihopa. Och de har en del som är samma hos alla. Och sen har de en del som är som varierar med, som för att passa med ett specifikt antigen. Och som ni ser här så de här olika sakerna som de kan göra. Alltså att de kan, när de fäster vid ett patogen som har det här antigenet, så kan det leda till att de cellerna förstörs, alltså patogenets celler. Det är de som bär på antigenet. Eller att de klumpas ihop så att våra makrofager kan äta upp dem eller neutralisera gifterna som de släpper ut. Så det är därför de är så bra. Och nu ska ni få se en film som visar en bakterieinfektion från Kurzgesagt. Är den lite mer på lite högre nivå än vad vi behöver, men jag tycker att det är en bra illustration över hur det går till. Så att, ta tillfället att titta på den nu. Pausa den här filmen, eller alltså pausa den här YouTube-filmen, gå in på PowerPointen och kör igång den här videon och så kommer ni tillbaka sen. Så, nu är ni tillbaks. Och en av de bästa uppfinningarna som vi någonsin gjort kommer när det gäller att bekämpa smittsamma sjukdomar kommer från den här mannen, Edward Jenner. Edward Jenner, han, jag nämnde honom i första videon, det är han som uppfann ett av våra första vaccin mot smittkoppor. Smittkoppor var en av de absolut dödligaste virussjukdomarna som har funnits. Spridits över hela världen så vitt jag förstår. Till exempel var det som dödade de flesta amerikanska infödingar när europeerna kom dit på 1500-talet. Åtminstone i stor skala. Det finns ju Leffe E från tidigare. Men då tog inte med sig smittkoppor, utan det var portugisiska och spanska, italienska och brittiska sjömän som kom dit och tog med sig de här, och det spred sig den här smittkopporna bland amerikanska infödingar. Det är det som dödade de absolut stora majoriteten. Jag tror man räknar med att det är cirka, att det fanns 80 miljoner infödingar i Amerika, och sen när efter smittkopporna så fanns det ungefär 8 kvar, så 90% av befolkningen dog. Men det finns ett närbesläktat sjukdom som drabbar kor bland annat, som heter cowpox. Smittkoppor heter smallpox på engelska. Och han hade en hypotes om att de här faktiskt kunde korsimmuniseras. Alltså blev det immun mot cowpox och kunde bli immun mot smittkoppor också. Och där testade han genom att ta ut kokopporna. Jag vet inte om man får säga så, alltså cowpox. Viruset infekterade en människa med det och se hur de sen reagerade på smittkoppor ungefär. Och det kommer också vara en video här på. Så här visar hur vaccin fungerar. Så den får ni också titta på. Och sen ska vi avsluta den här videon med den. Och sen får ni återkomma på nästa video med för fortsättningen. Så avsluta den här videon. Titta på videon i PowerPointen. Sen kommer nästa video på YouTube.